Låt oss börja med rättegången mot den så kallade kulturprofilen Jean-Claude Arnault. Det är idag den andra dagen. Igår var alltså således det första. Han står åtalad för två fall av våldtäkt mot samma kvinna. Och Johanna Björkman, du var där inledningsvis, men själva rättegången för sig går ju vid lyckta dörrar, så heter det. Varför är det så? Men det är egentligen standard, kan man säga, sexualbrottsmål. Det handlar ju om inte bara målsägandens personliga integritet utan också en möjlighet för målsägaren att kunna få berätta om det här under lugna former. Så att det är mer standard än undantag. Det intressanta här är att ni som är experter verkar anse att det var rimligt att väcka åtal men att det är otroligt att det kommer bli en fällande dom. Hur hänger det där ihop? Ja, man ska skilja mellan de här olika besluten och domarna, så att säga. Att en åklagare väcker åtal, och det är helt rätt i det här fallet. Det gör man därför man har en målsägande som man uppfattar som trovärdig. Och man har stödbevisning, för det är det som är nyckelordet här. Att man har någonting som ändå styrker upp det som målsägaren berättar. Så att väcka åtal, tillräckliga skäl för att kunna förvänta sig en fällande dom, det är helt rätt. Men sen kommer en annan prövning nu, den juridiska prövningen, där man har helt andra beviskrav. Då ska det vara ställt bortom alla rimliga tvivel att den tilltalade har gjort det som påstås. Och det är en helt annan bedömning, kan man säga, men den går åt samma håll. Vad är stödbevisning? Kan du ge exempel på det? Stödbevisning är, och det här är faktiskt enligt praxis just i sexualbrottsmål, där man säger det att har man en målsägande som har en bra berättelse som innehåller detaljer, man kan säga platser och tidpunkter, då kan det vara så att man behöver trots allt, i och med att det kan vara en ord-mot-ord-situation, annan bevisning. Det kan vara vittnen. Ibland pratar vi att det finns DNA, tekniska spår. Det finns det inte i det här fallet. Saker som pratar helt enkelt och stämmer överens med det som målsägaren berättar, men av en annan dignitet då. Det som är komplicerat i sexualbrottsmål är ju ofta att det blir ord mot ord, så att säga. Vad finns det då som styrker målsägarens berättelse i det här fallet? I det här fallet så är det precis det, och det brukar se ut så. Det här är inte något ovanligt fall på det sättet. Men man har ord mot ord. Ingen var där när det här utspelade sig, de här två våldtäkterna som är påstådda. Det innebär att den bevisning som finns nu, det är fråga om framför allt, vilket jag tycker är det viktigaste, en psykoterapeutkontakt där faktiskt målsäganden ganska tätt in på de här gärningarna söker hjälp. För hon är traumatiserad av det här, hon behöver hjälp och stöd. Och det blir ju en omständighet, för man har ju svårt att tro att målsäganden för 7 år sedan går och sätter sig hos en psykoterapeut för att på något sätt placera någon sorts journalanteckning. Det blir svårt för försvaret att säga det. Så det är en stark, tycker jag, omständighet. Och sen finns det vittnen också som hon har pratat med. Och det förhöret äger rum idag. Och ytterligare 6 vittnen där, va? Ja, vittnena ska höras idag. Målsägaren hördes igår tillsammans med en tilltalade. Och det är frågan om det kan finnas fler frågor som kanske har uppkommit eller uppstått. Så kan man ha förnyat förhör. Men hur påverkar det faktum att den här granskande artikeln som Svenska Dagbladet publicerade, så har ju de här kvinnorna, alltså berättelserna, det finns ju flera andra berättelser också. Mm. Har de något värde i den här rättegången? Det ska de inte ha, faktiskt. Det är klart att alla som sitter i rätten är, de kan ju tänka mig känner till alla de här omständigheterna. Men när man pratar om det här ärendet och de här två påstådda våldtäkterna, då är det inte karaktär vi pratar om. Vi pratar inte om vad en person har gjort tidigare som på något sätt kan spela in i huruvida de här gärningarna är styrkta. Så det ska inte påverka. Men självfallet så vet man om detta. Det råder ingen tvekan. Men tas det inte upp i rätten? Nej, det ska det inte göra. Därför det ska inte påverka. Karaktären på den som är tilltalad är inte någonting som vi faktiskt arbetar med i rätten. Och hur ser man på tidsaspekterna? Det är ändå 7 år sedan det hände. Ja, tidsaspekten är ju det som försvaret kommer skjuta in sig på. Vad kan man rimligtvis komma ihåg, framförallt vad gäller vittnena, efter 7 år? Samtidigt ska vi komma ihåg att det här är en omständighet eller ett fall där personen naturligtvis har pratat i 7 år. Så det är ju inte de här vanliga fallen där människor kanske sporadiskt har pratat om någonting. Utan här har man friskat upp minnet. Ja, vad innebär det för vittnesmålet då? Om man nu har friskat upp minnet och talat med massor med andra, det är nödvändigtvis bra, eller kan det också ligga i fatet? Ja, ur ett åklagarperspektiv så kommer man naturligtvis uppehålla sig vid att det är en fördel. Därför att då har man ju så att säga hållit minnet vid liv, det som målsägaren har berättat. Ur ett försvararperspektiv så kommer man naturligtvis säga att det här kan ju finnas all risk att man har snackat ihop sig eller pratat ihop sig. Så det här kan man ju använda på både som en styrkekort men som en svaghetskort också. Men det är klart att det är en sak som domstolen får bedöma. Mm. Hur många dagar håller man på? Det här ska avslutas på måndag, så det är helt enkelt idag och på måndag kvar. Ja, och dom rätt snabbt också. Ja, vi får nog vänta 2 veckor på domen från måndag. Ja. Tack så mycket, Johanna. Tack för denna guidning.